sovner deg òg. Går det bra med deg? Har du funnet ut av dette med kjærligheten? Og hvem ga deg rosene? Ja, faktisk. OK, hvem? Jonas. Fuck, boy! Ja, OK. Jørgen, det er barn her. Jeg visste det var han. Det var han som ga deg fem orgasmer på et ligg. Ja, okay. Han fikk det til å komme fem ganger. Ja, OK. Jørgen. Yes. Una, dos, yeah. OK, please have that. Yes, all right. Jørgen, jeg ringer deg i morgen. God jul, da. Ja, Feliz god jul, Navidad. Fuck boy. Gratulerer. Ja, OK. Ha det. Wouldn't it be nice to get some heads up that your ex lives next door? Yeah. Jeg hadde glemt å spørre deg om det er det vi skal ta julebadet i morgen, da. Kan ikke bare ta det når vi våkner, da? Jo. Skal dere ha med... Are you going to the... Ah, you bet, Simon. I am here for the full Norwegian Christmas experience. No, just, all right. You don't really need to do that. Yeah, I want to. Justin, oh, that's nice. That you're joining us for isbading. I am very happy to join you for... what? Isbading. What is isbading? It's exactly what you think. No. Yes. No. Here. Han kan dø, Simon. This is insane. It's healthy. How can this be healthy? You said you wanted the full Norwegian Christmas experience. Yeah, what that was before I knew you guys were crazy. Keep looking. Oh. Oh, what are you doing? Sure. What are you doing? Hello, this is real. It's a game. It's a game. If you score an 1 or a 6, you can win it back from them. What's happening? Tar du den då? Den trodde jag skulle ta. Visst. Nice. Så, klockan tickar. Nu är det olidligt spännande. Nej! Kom igen, så, kom här. Nu har det varit. Nej, kom igen. Inte riktigt hela vägen. Det är en minut kvar. En minut. Nu åker vi. Nu måste man slå direkt när den här... När liksom man tar den här... Snabbare. Det är en minut kvar. Lilla, kom igen nu. Fan, tiden går. Nej. Så, då ringer vi klockan snart, tror jag. Slå. Nu ska vi se vad det blir. Slå. Yes! Oh, yeah. Hit, baby! Det är nog den lilla guldpaketet ändå. Det finns ju hur många jävla paket som helst du kan ta! Jävla rövhål. Så vad önskar du till? En Chanel-väska och en iPhone. Hur gammal är du? 6 år. Du vet att en Chanel-väska kostar över 20 000? Ja. Tänk om nissen säger nej. Nissen kan inte säga nej. Men det kan hända att nissen inte alltid kan ge det barnen vill ha. Barnen kanske måste bli större. Barnen kanske måste bli vuxna. Så de kan förstå att en Chanel-väska kostar en månadslön för de flesta. Som är resultatet att vissa människor i den här världen har alldeles för mycket pengar. Och andra människor alldeles för lite. Du är inte en äkta nissen. God fucking. En öl. Är det på jobb? Ge mig en öl bara så får du en jävligt bra jul, jag lovar. Du säger. För många år sedan var det en kvinna i Italien som fick stucket ögonen ut. Och därför så går alla barn i hela Skandinavien runt med stearinljus i håret den 13 december. Det fortæller jag lige på en annan måde. Lucia var en italiensk helgen som blev symbolet på kristendomens lys. I verdens mørke. Og her hjemme, der blander vi fejringen af hende sammen med vintersolhverv. Ved I, hvad det er? Nej. Vintersolhverv, det er årets mørkeste dag. Det er en meget, meget smuk tradition, hvor vi fejrer, at selvom det lige nu er allermørkest, så vender lyset tilbage. Og som altid, så er det 4. klasserne, der skal stå på Lucia-optoget. Hurra! Yeah!
Så det her, det er så sangen, vi skal synge, så kan vi øve den sammen. Ja. Skal vi ikke have de rigtige kranse og lysene og kostymerne? Jo, men ved du hvad, dem henter jeg senere. Vi kan sagtens øve uden. Nej! Okay, entusiastisk alligevel. Jamen, det er da dejligt. Så henter jeg dem, så kan I farvelægge Santa Lucia imens, ikke?